Hello. Tanken idag. Tanken idag är att bränna av ett benpass på styft till 5 minuter. Och det stora problemet som jag har är att jag har ju töjt ut både inre och yttre ledband i både vänster och höger fot. Så det är inte en utmaning idag, både hålla tempo hyfsat med vikt och så då liksom utgå med övningar därifrån. Spark, liggande lårkull för att få liksom få igång leder, ligament, få liksom in blod i muskeln så att det känns stark, det känns fylld, att jag får som stadga i det hela. Hacklift, så jag försöker bomba ganska djupt liksom ned i droppet på låren och sådär, men det var ganska svårt med tanke på skalan att få till något hyfsat djupt där, men jag fick till några reps i alla fall, steg upp vikten där. Då gick jag vidare till benpress med fötterna väldigt högt upp, stor fokus på svepet, liksom mittpartien på låret, högre upp mot höfterna, baksida, även liksom mycket hams, rumpa. Fötterna väldigt högt upp, ganska smalt, försökte hålla i. Om ni såg det jag körde så hade jag hälen i, så jag tryckte upp och satte upp tån så här, så att jag riktigt hela tiden hade trycket på hälen. Böj i smitt. Jag har försökt köra ganska strikt där, hyfsat djupt. Få med hela partiet på benen. Supersätta det med utfallsgång. Försök gå en sväng långa steg, mera baksida, mera rumpa. Och en sväng med korta steg, liksom mera droppet och framsidan ner mot knäna på låret. Mark från platt eller från vikt och från golvet, från platå. Och mycket för att komma ner med benen djupare. Koppla på benen mer framförallt. Och ja, kunna köra lättare också, det blir jobbigare. Och det kändes faktiskt riktigt bra, för där behöver jag aldrig sätta knäna framför tålen. Eller knäna framför tålen, det kan jag egentligen bara dra vikten rakt upp. Sen blir jag alltid öm efter att jag har stått med så mycket vikt. Men... styft, vad blev det? Det har varit någon timme ändå ungefär, 60 minuter. Jag försöker bygga mina benpass, ett standardbenpass, så kör jag alltid någon typ av föruträttningsövning när jag bombar någon tung basövning. Ofta stegar jag någon basövning, ibland kör jag med serier. Nu när man då är lite halvskadad så får man försöka träna runt skadan och eller skadorna och mera supersätt och gnugga på med lite lägre vikter och högre intensitet. Men... överlag ett väldigt bra benpass. Jag har inte kunnat träna ben ordentligt på 8 veckor. Jag har mest bara kört 20 reps benspark, 20 reps lårkull. Jag var ju skadad då. Vad tror vi, Tom? Mm.
Är det bra?